Totally. Från Norrland är det, nu kör vi som här. Norrland. Nu jävlar, nu. Norrland. Det här, nu är vi, RV Norrlands stoltheter, det är det enda, det är det enda vi har. Ja, vi är representanterna. Ja, vi kör på den. Ja. Nej men seriöst nu. I Norrland, det är vi stora och starka. Vi härdar från kyla till bya. I skogen där vi bor finns det gran, björk och tall. Och älgar finns överallt. Och renar på vägen är ett helvete ibland. Labbjävlarna kan dra till åt helvete. På vintern när det är som jävligast, 30 grader kallt och skodrarna skar, då plockar vi fram hovedunken. Så skriver ilat i kapp. Skogen där vi bor finns en gran och björk och tall. Och älgar finns överallt. Det är fan blandat med olja där. Renar på vägen är ett helvete ibland. Labbjävlar kan dra till en strand i åt helvete. Nej, inte strand. Men man kan klippa bort det där sista. Annars är det bra. Visst.